Tobias gjorde ju barnvakten gravid för en herrans massa år sedan. Det var ju farsan för... Det var ju... Hans pappa för fan. Och så skällde han på Tobias. Och du gick på det. Det förklarar ju väldigt mycket. För han var ju bara 8 år gammal när det hände då. Men Åke var ju väldigt övertygande, det var han. Ni ska veta det att Tobias är ju väldigt speciell. Vadå då? Nej, men han har ju det här humöret då. Han får ju för sig saker. Och så kommer han ut här och far mot mig med tillhyggen och ord och så. Kanske bättre om du gör som han säger. Ja, du vet, det är väldigt svårt. Jag kan inte köra in brödkaven i mun på mig själv ner i strupen och sånt. Varför inte då? Gör som han säger bara. Ja. Det är så härligt att sitta här och vara två väninnor bara. Vilka söta små händer du har. Sluta tafsa!